Ja, hej. Här har vi Alexander. Hallå. Du är en av eleverna så här, som pluggar här på Gräna internatskola. Ja. Berätta lite grann. Du har ju en bakgrund att du har pluggat på Lundsberg innan. Ja, faktiskt. Jag var på den där skolan för sista året nu. Jag har nyss flyttat till Gränna. Det var första skolan jag varit i Sverige, i sån här svensk skola. Jag flyttade från Saudiarabien. Ja. Mm. Är det någonting annat du vill veta? Ja, berätta lite grann. Hur länge gick du på Lundsberg? Ett år. Ett år? Ja. Hur trivdes du? Inte så bra faktiskt. Det är lite svårt att förklara, men jag får ju väl göra det. Ja. Lundsberg har en specifik sån där känsla när man får när man kommer dit. De har sin egen liksom, kultur, de har sin egen väg att liksom, göra saker. Mm. Som är inte någonting man hittar någonstans annars i världen. Mm. Inte ens resten i Sverige. Det är väldigt specifikt. Och om man inte passar in med det, då blir det väldigt svårt att liksom, få vänner och socialisera och sånt. Mm. Och jag vill inte förändra vem jag var för att passa i Lundsberg. Mm. Egentligen. Kan du berätta lite om den stämningen som är på Lundsberg? Många har kanske en bild av skolan, mycket genom medier och genom folk som har berättat som har gått där. Men hur är stämningen? Vad är det som är så speciellt? Det känns som en väldigt gammal känsla. Det är svårt att förklara, men det är att det finns en väg att göra saker och alla vet vad det är. Mm. Och alla gör det bara sådär. Det är väldigt svårt att gå ifrån från det. Det känns att det finns regler som ingen berättar för dig. Men de är väldigt sådär powerful, de är väldigt starka. De har väldigt mycket effekt. Det kan vara lite skrämmande för människor som inte har varit i en sån där situation förut. Det finns inte många som har plats i Lundsberg. Mm. Så det är lite läskigt faktiskt. Det är det. Hur var din nollning eller inspark? Hade ni någon sån, man kallar det? Ja, det hade jag faktiskt. Mm. Det var en traditionell, jag gick på ett hem som heter Gransätter. Mm. Gransätter. Och vad de gjorde där var, vi hade tre år som kanske var 20, 19, 18 år gammal, väldigt starka och sådär. Och vi hade en väldigt stor korridor i andra våningen, var vi alla bodde. De hade en stor vägg med ett plack som hade gransatt på det, bakom det. Vad hände var, alla tre såg en linje med sån här, vad heter det, sån här paintball outfit, sån här plastsaker. Mm. Vad hände var, vi behövde springa igenom dem och komma till väggen bakom dem. Vad hände var, de fick slå oss och putta oss och göra så mycket som ville för att försöka få oss bort ifrån väggen. Jag blev inte så dålig skadad, jag fick några blåmärken. Men det var ganska många som fick sådana jättestora på armarna, på benen. De ramlade ner och slog huvudet och sånt där. Det var inte så roligt egentligen. Det var ingen bra inspark eller bra norrning liksom, om man säger. Nej, det var inte roligt på något sätt och det var ganska farligt. Mm. Du, var det som anledningen till att du bytte skola? Nej, det var mest att det var svårt att göra vänner och svårt att komma in i den här lilla Lundsberggruppen. Mm. Därför jag var inte en lundsbergare på något sätt. Mm. Jag ville inte bli det. Mm. Så jag blev inte accepterad på något sätt. Mm. Så det var väldigt svårt bara att gå till skolan och gå till hemmet och sånt där. Men inte hade någon man kunde prata med egentligen. Mm. Förutom, du vet, skolverket. Men inga vänner och sånt där som man kunde liksom socialisera med. Det var svårt att få vänner på skolan helt enkelt. Ja, det var svårt att passa in generellt. Mm. Hur är det om du jämför nu då? Nu går du på Gränna. Hur länge har du gått här nu? En vecka och en halv. Okej, jämför den veckan med Lundsberg. Det var så mycket bättre här. Det verkligen är det. Det är så fint här. Alla är så snälla. Och ingen bryr sig vem du är. Bara man är snäll. Då blir man accepterad. Mm. Skolan är mycket bättre att lära. Mycket snällare. De har IB-programmet. Som är en av de största anledningarna jag kom hit också. Mm. Det är bara en mycket snällare plats kan man säga. Lite mer soligt. Fint. Mm. Vad härligt. Det låter jättebra. Hur har du reagerat på det som har varit i medierna nu det senaste? Om allt som har hänt på Lundsberg. Strykjärn och diverse otrevligheter. Ja, det blev lite sådär, jag egentligen bryr mig inte så mycket vad de gör, för jag är inte en del av den skolan mer, men det finns några som får problem av det, det är mina vänner. Mm. Några av mina vänner som går från den skolan som har börjat där, börjat i trean och sånt, eller tvåan, har varit där jättelänge, har pluggat där jättelänge, är van med att vara på den här skolan. Och bara därför någon jävla har gjort någonting, får jag säga, det är bara därför någon dum människa har gjort någonting dumt, eller elakt mot någon annan. Mm. Jättemånga människor måste betala ett pris som egentligen de ska inte få göra. Mm.
Jag tror det är inte bra att skolan stänger ner bara därför att det finns så många som ska få problem från det. Mm. Men jag expekterar att det skulle hända någon gång snart, men inte så snart. Det var så. Ser du någon risk med att det skulle kunna, den här kulturen skulle följa med hit om det kommer många elever som är vana med det från Lundsberg? Nej, det skulle vara väldigt svårt att det skulle hända här. Därför kulturen är baserad på grupptryck. Och att det hänt så länge att alla förstår vad det är. Och att vi är på den här skolan som är så gammal. Mm. Här tror jag att det skulle inte kunna hända. Det finns inte tillräckligt med människor från Lundsberg för att komma hit och göra de där sakerna. Och jag tror inte det finns ingen väg som skulle kunna göra den där stämningen. Därför det finns ingen som skulle gå med på det. Mm. Så jag tror inte det. Det låter bra. Tack så jättemycket.